Bra klappen, dra Cornelius-klappen. Där har vi den. All right, om det här, vi är tillbaka på kanalen här och idag ska vi göra en 72 timmar fasta. Så är det. Vi körde en 48 timmar i somras. Vi åt ingenting på 2 dygn. Vi drack kaffe och vatten. Och te. Ja. Det var det vi gjorde. Och det är det man får göra när man kör en fasta av det jag har sett. Jag vet inte. Nej, men det är, alltså, det är om man kör liksom... Vi kommer egentligen köra en vattenfasta. En vatten och kaffe och te fasta liksom. Ja. Det är det. Jag vet inte, alltså te har ju typ 1-2 kalorier i sig. Jag vet inte hur det blir med det, men alltså vad jag, när vi läste och sagt det inte, det står ju kaffe får du, kaffe, te och vatten får du dricka. Ja. Så det är det vi kommer utgå ifrån. Det var så, vad var det? Vi bad om 10 000 likes på förra videon, så kommer vi köra en 72 timmar fasta. Alltså hur mycket har den nu? Jag vet inte. Jag tror den kanske har alltså 30k. Nej, nu överdriver du. Jag tror den ligger över 20 000. Eller jag kanske, jag kanske inte ens gör det, men jag tror den gör det. Och en sak som jag vill be om ursäkt för från den videon också. Jag sa att det är ingen som gjort det i Sverige innan. Just det, vad heter han? Nej, nu tappar jag namnet. Jättedåligt. Hoffa Kaos, just det. Shoutout till dig. Mannen, myt-legenden, Hoffa Kaos gjorde det i, var det månad? 60 alltså. Dagar typ, ja. Eller vad det var. Jag vet inte, ja. Men grejen är... Jag såg hela den videon, ja. I alla fall slutet och... Jag vet inte ifall han körde någon så här frukt eller juice fasta eller vad han gjorde. Heller. Alltså, han kan inte överleva om man bara drack vatten i 2 månader eller vad det nu var. Jag tror inte det är möjligt att dricka vatten i, nej, 60 dagar och överleva. Får vi 10k likes på den videon så testa. Nej. Nej. Nej, vi skiter i det. Idag står jag i alla fall här och ska köra en fasta i 72 timmar. Och jag känner att 48 timmar, det var inte så svårt, men det var inte lätt heller. Det, i slutet det var det någonstans där mittemellan liksom. Ja. Men 72 timmar, nu är det på riktigt. Utmaning på riktigt. Exakt. Verkligen. Så det här blir spännande. Och återigen, vi uppmanar inget till att göra det här. Det kan lätt leda till, men det kan vara ätstörningar och allt sånt där. Vi står inte bakom någonting av det här. Vi gör egentligen bara ur ett experimentsyfte. Vi har sett många på YouTube köra det. Både du och jag kollar mycket på typ David Lee till exempel, ja. En träningsprofil, skitstor, grym snubbe. Han har kört en 3-dagars fasta, så mycket inspiration från han och andra liksom. Ja. Så vi vill egentligen bara göra det för att kolla egentligen vad händer med kroppen, för folk snackar mycket om att man kan få energirush och så vidare. Ja, exakt. Och sen fallet är ju, om vi skulle må så pass dåligt att vi liksom, åh herregud jag kommer dö liksom, då kommer vi äta och så kommer vi avbryta det. Så oroa er inte över vi kommer inte dö liksom. Vi kommer inte dö i den här videon. Vi kommer inte. Det hoppas jag. Eller jag hoppas det i alla fall. Ja, du hoppas att vi dör? Nej, ja, så det är det inte. Glöm fan inte att tumma upp den här videon nu. Lämna en like, prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Det här blir nog bland det sjukare jag gjort tror jag här på IT. Om jag får säga det själv. Ja. Jag vet inte. Det är kul att kunna joina på det faktiskt. Ja, men jävligt kul att ha det här. Det här är Cornelius också för er som inte känner till honom. Men han var ju med förra gången också. Men jag tror ni har sett honom här några gånger nu. Men fan vad kul. Jag tror att vi faktiskt får ladda upp inför den sista måltiden. Snart är det dags. Snart är det dags. Ja, så är det. Idag är det torsdag och torsdag kväll. Vi kommer köra till söndag kväll. Så vi ska inte babbla så jävla mycket. Det kommer bli en, ni kommer följa med oss 3 dagar i rad. Vad som händer och vad vi kommer göra och inte göra. Ja. Ja, men nu drar vi och käkar. Tjena. Det som är väldigt viktigt att göra innan man fastar är att väga sig så man vet hur mycket man kommer gå ner. Så jag tänker men att vi... tänk om vi går upp då? Nej, men så jag tänker att vi tar och väger oss nu. Slänger bort allting i fickorna och jag har egentligen samma kläder som jag hade på mig från förra gången. Vi fastade faktiskt. Eller ja, i alla fall samma. Så av med allting så, av med skorna, viktigt. Gäller att få igång den här. Sådär. Väger jag. Det är ganska mycket mer än förra gången. Så det här blir jävligt spännande. Nu är sommarens tur. Är det tisha som gäller? Det är tishan som gäller. Okay. Inget i fickorna? Ingenting i fickorna faktiskt. Okej. Okay. 87,7. Shit. Jag var på typ 89 bara för någon vecka sedan. Vad fan är det här? Ja, det är det jag väger. Shit alltså. Och nu ska vi då vår sista måltid. Ja. På 3 dygn. Alltså 3 dygn. Spännande. Nu blir det jävligt spännande faktiskt. Sådär då. Då är allting inne. Då har vi riset och kycklingspetten och jordnötssåsen här. Pad thaien. Och sen så har vi även fått in lite vårrullar här som är jävligt gott. Nu kör vi. Sista måltiden. Varm eller? Oh.
ASMR. Jag känner mig klar. Jag blev skönt mätt typ. Inte värsta, men det var typ skönt. Inte värsta? Jag tycker inte, vet du. Mano, va? Du är gumm i huvudet. Nej, det är alltså, va? Vad säger du? Nej, jag får vänta på Cornelis då. Men gott var det verkligen. Ja. Ge mig 5 minuter. Ge mig 5 minuter, så kommer jag tillbaka lite. Jag får äta tills klockan slår 21. Ja, det är det. När klockan slår 21, då kommer vi starta igång. Så idag är det torsdag. Vi kommer köra till söndag 21.00. Då. Nu måste jag ha timer. Timer måste jag ha. Ja, om jag vore du skulle jag passa på att käka. Ja. Vi är live. Det här han jag käka upp. Fast jag var mer sugen på pad thai så jag prioriterade den faktiskt. Men alltså det är fan 12 sekunder inne alltså. Nu händer det, nu händer det. Samuel, jag vill inte. Hur fan ska vi kunna träna nu? Jag är ju så jävla smällmätt. Alltså grejen är, jag blev fan, jag vet inte vad det är, men jag blev skönt mätt av det här. Nej, jag är nöjd ändå för jag är ju kroppmätt nu. Så det är bra. Nu är grejen så här, här var vi käka. Och nu ska vi dra dit bort, där. Där mitt finger är, där. Där borta. Där ska vi träna nu. Hallå, vad fan ska vi, träna för något? Chest. Ja? Eller armar. Bröst. Bröst blir bra. Vi sätter oss lite i bilen, vilar bara typ 5 minuter. Typ så här, meditera lite och så här, tänker över lite. Tänker igenom vad vi ska göra de här kommande dagarna. Ja. Planera, det ska vi göra. Nu mår vi som en konung, verkligen. Jag är tvärmätt, men lite quick chest pump. Så, det där är nog, alltså, första och sista gången vi hör det i den här videon. Jag är så jävla mätt. Ja, det är det verkligen. Imorgon kommer jag bara vakna upp och må som en hög med bajs. Står och snackar med våra polare och han bara, ja ni, han bara, när börjar ni? Vi bara, vi är en halvtimme inne. Han bara, jaha. Fan. Ja, i alla fall är jag kingen. Ja, det Jag önskar er all lycka till, boys. Kämpa på nu, för fan! Jag håller tummarna! Yes. Nu är jag taggad. Du kör cardio idag, så? Jag kör baklänges, så jag får tillbaka kalorier. Kommer vi få höra mode idag, tror du? Alltså, om jag gör det, då är det bara rakt ut i bilen, så jag hejar. Ja, jag gör den här ruschen, alltså. Yeah. I'm just spread up in my body, gonna be going out tomorrow. If I could stay all right, then why the fuck would I borrow? It's a little Dior, I'm a motherfucking model. I'm wearing shirt like a B&B here tomorrow. I could make a throttle, pass another bottle. He gon' leave that boy for the spade, it's like a model. I thought that I'm gone, you won't see me tomorrow. They might love me while I'm here, but they won't love me tomorrow. I can see the buzz at the feet, I be smoking at the North Beach. Buttons like on BMO. Got a light skin bitch, but she emo. We take chill services like on Tino. Why me chop out a motel? Yeah, I spent 20 bands on a hotel. I got a shotty in a bag, I need more shells. Bitch, I'm a demon, why me turn up and raise more hell? And all the niggas that I want, I know they down for me. And if they chance, and I'm the only one that downed me. You was my friend, and once the time you had to ride for me. Appreciate the ride, but you didn't die for me. You ain't die for me. Fuck up, make a throttle, pass another bottle. He gon' leave that boy for the spade, it's like a model. I told her that I'm gone, you won't see me tomorrow. They might love me while I'm here, but they won't love me tomorrow. I can see the buzz at the feet. I be smoking at the North Beach. I can only hear that man. Vi hoppar över till övning nummer 3. Och det jag kan säga hittills, vi kommer köra ganska lugnt idag. Vi kör typ 3 set på övning. Och det här kommer typ vara sista bröstövningen vi kör. Vi vill inte träna för mycket. Som sagt, vi körde ingen uppvärmning innan, ingen cardio. Det brukar vi alltid göra annars. Och jag brukar köra egentligen, du vet, dropset, superset när jag tränar. Det är så fucking ansträngande. Man blir så jävla hungrig efteråt och trött och så vidare. Men vi tar det lugnt idag. Man får tänka smart när man tränar nu. Annars kommer det bli pannkaka av allting. Nog snackar om det. Nu ska vi köra en övning som är jävligt schysst. Jag vet inte, jag tror vi har kört den här en gång på YouTube innan. Du visade den. Jag visade den på story också för några veckor sedan. Och folk tycker den här är riktigt nice. Den ska vi köra nu. Jag vet inte vad den här heter. Får man se bara test liksom? Det är ett litet test här. Bra. Så, ett litet. Så håller du egentligen så här då?
Och så tar du ner mot bröstet och så trycker du upp den så. Och det här är jävligt bra, eller väldigt, väldigt bra för övre pex, eller alltså över bröst. Och lite axlar också. Så nu kör du så här. Så här sitter jag. Jäkligt bra övning, alltså riktigt skön övning. Och du vet, det här är fett mycket också. Tänka på muskeln. Alltså mind to muscle, du måste verkligen alltså spänna muskeln. Annars kan det vara svårt att få kontakt med, men jag tycker den är fett fast. Tjena, tjena! All right, så vi drar från gymmet nu. Vi körde tre övningar. Ärligt talat så är det skönt. Jag känner mig inte jättetrött speciellt. Nej, absolut inte. Det var ganska lite nu, men ändå. Jag fick ganska bra kontakt, men alltså, man vill köra försiktigt. Man vill inte köra världens jävla pass nu liksom. Så... Nej, det är det. Då kommer man bli hur jävla hungrig som helst. Hällde du upp din mat du ska nu träna? Ja just det, var min mat i tre dagar. Nej, matlåda. Jag är glad att vi ska gå ut på gymmet nu. När vi hör den här låten. Att inte vara det. Spring för fan! Ifrån. Ja, spring för fan. Behöver handsprit dock. Det är covid. Tack så mycket. Nej, jag kan inte. Skynda dig. Har du bara några resurser? Vi klarar det. Nice. Men alltså jag hatar den där låten. Det är ju folk som har skrivit till mig. Fan vad du överdriver, det där är faktiskt min favoritlåt. Alltså det fan kan man ha det? Nej, det är inte många som har skrivit det. 97-98% håller med mig. Sen har jag 2% som är lite haters och de älskar den låten. Den var bra första 4-5-6 gångerna. Bra första 30 sekunderna man hör den, men sen så bara oj, den här är jättedålig. All right allihopa, jag är hemma nu, klockan är 23:54. Vad jag kan se, ja det känns konstigt att komma hem från gymmet och inte käka någonting. Jag drog hem, hoppade in i duschen, klev ut. Eller jag borstade tänderna direkt efter, för jag bara fan jag kommer inte käka någonting sen ändå. Så jag kan lika gärna borsta tänderna så jag är redo att hoppa ner i lådan där sen och slagga lite. Men ja, jag vet inte fan alltså, vad ska jag säga? Vi är 2 timmar 55 minuter in, så strax 3 timmar. Och då är det 69 timmar kvar helt enkelt. Jag vet inte fan riktigt vad jag har gett mig in på. Alltså om jag ska vara helt ärlig. För när jag kollar på YouTube när folk gör det här, då ser det så enkelt ut. Det är så här, det låter så lätt liksom. Men det är bara fan, käka inte på 3 dagar. Men alltså det är... Alltså jag känner redan att jag typ skulle vilja äta någonting. Alltså jag skämtar inte. Det här blir tufft. Och just nu sitter jag och redigerar drinkvideon Winter Edition. Har ni inte sett den så kolla jättegärna in den videon. Den kom upp innan den här videon. Vi la ner väldigt mycket tid på den. Och jag tycker den blev jävligt bra. Eller jag är inte klar med den. Jag är typ halvvägs in nu. Så jag vet inte riktigt hur den kommer bli. Men jo, det jag har redigerat nu hittills är fan nice. Så har ni inte kollat in den videon, gör jättegärna det efter den här videon. Jag kommer lämna en länk till den videon i beskrivningen. Fast jag brukar glömma sånt. Så om den inte ligger där så kan du bara söka. Men gå in, den finns på min kanal. Tjena, tjena. Jag kan inte snacka nu. Tjena. Så då har jag precis hoppade ur duschen efter gymmet och det känns väldigt konstigt att inte äta någonting nu efter gymmet som vanligt. Jag är fortfarande lite mätt efter buffén där som jag hade, men jag är på en liten bulk session just nu, så jag är vrålhungrig känner jag. Jag kommer nog bli väldigt trött och sliten efter det tror jag. Med det sagt så ska jag nämligen också jobba imorgon. Jag börjar klockan 7 till klockan 3. Så med det sagt så kommer jag uppdatera mer imorgon i alla fall. Så vi säger godnatt och hej då. Jag tror inte det händer så mycket mer ikväll. Jag kommer typ spela ett CS-game snart tror jag. Kanske slagga sen vid typ 01-02. Det här kommer vara en 3-dagars video liksom. Så det känns onajs att bara updata varannan halvtimme för att säga tja liksom när man inte... gör så jättemycket. Jag tänker väl att det blir updates när det händer grejer. Så det är väl lite med det sagt så. Ja, jag tror fan vi säger tack och godnatt härifrån. Torsdag säger vi godnatt. Och vi syns imorgon. Imorgon är det fredag. Fan vad kul. Wow. Så jag tänker dra en snabb update här medan jag är ute och går med den här lilla killen. Jag mår bra. Alltså jag mår hur bra som helst. Till frukost så drack jag lite vatten. Jag hade ingen kaffe hemma. Så jag kommer dricka lite kaffe på jobbet. Är planen. Och sen efter det så är det bara att köra hårt. Jag tror att än så länge känns det bra. Så jag tror jag är beredd på vad som kommer komma. Så det är lugnt. Men vi hörs.
alldeles strax i alla fall. Okej, så då har jag min lunchrast här. Väldigt, väldigt rolig. En kopp svart kaffe. Nej, men nu börjar det verkligen klämma till här. Jag uppdaterade senaste gången vid klockan 6 ungefär när jag var ute. Men nu är klockan precis slagit 11. Så det här känns skitkonstigt och jag blir väldigt seg, märker jag. Direkt nu faktiskt, och det är inte alls nice. Med tur att Kid Cudi har släppt nytt album, så det ska jag pumpa nu och lyssna på medan jag dricker min kopp kaffe. Och sen blir det väl att jag rullar hem efter jobbet. Jag vet inte riktigt om vi ska träna senare, men det får vi se alldeles strax. All right allihopa, välkommen, god morgon blir det, vad fan snackar jag, vet inte fan vad jag säger. Klockan är 12.53 just nu, jag vaknade kanske för en timme sen, jag har legat vaken en timme. Kollat lite RMM, alltså de här grabbarna saknar mig ju för mycket, alltså det är helt sjukt. När jag vaknade så var jag inte alls hungrig, jag bara fan vad nice, jag är inte hungrig, det här går bra, det går fett nice. Men sen tog det typ, alltså seriöst 5 minuter och så bara, nej fy fan vad jag vill ha käk nu, jag är riktigt hungrig i alla fall. Så jag tänkte faktiskt att vi rullar ner till köket där och kollar vad det finns för gott man kan göra liksom. Nej men titta, julgranen uppe, fan vad nice, jag hittade en sån här boll i fickan. Ja, nice. Julgranen uppe, det är december månad, dags för lite frulle. Jag såg något riktigt nice här när jag bara ner direkt, och det är bara det här. Jag tror fan vi kör på det va. Så vi kör ett sånt här stort glas. Ganska stort det. Kallt vatten tänker jag att vi kör också, inte varmt. Jag gillar att ha mitt vatten kallt, jag vet inte hur ni gillar att ha det. Sen tänker jag också att vi kör lite kaffe också, så på med det här ljuset. Shuri badamdam, kommer straight from the garden, got a halloween, see if we can dala dala dala. Bara kör dem på det här. Skriv i kommentarsfält om ni vet var det kommer ifrån. Det är inte så jätte mycket protein i det här, men kolhydrater är rätt bra faktiskt, så det mättar rätt bra, rätt mycket vitaminer och så vidare, så nu kör vi. Åh, fy fan vad nice det är. Ja, nu behöver jag faktiskt inte käka på 12 timmar igen kanske. Just det, vad är tiden på? Nu har inte jag min mobil på mig. Nu ska vi se, matte här. Om klockan är 12.58, hur länge har jag då varit igång med det här? Börjar klockan 9 på kvällen, 9 på morgonen, det är 12 timmar. Sen blir det 10, 11, 12. Det är 15, det är 16 timmar om en minuti. Om inte jag har helt fel nu. Jag kan ha helt fel. Har jag helt fel så skäms jag, men jag tror inte det. Kaffe, jag tänker att vi kör på en 4. Kör vi lite kaffe på den här rackan. I med kaffefiltret här. Ja, då kör vi 4 sådana här rackar helt enkelt. 1, 2, 3, 4. Och där var den igång. By the way, alltså jag sov 11 timmar har jag sovit. Typ, ja nästan 11 timmar, 10 timmar och 40 minuter någonting. Alltså helt sjukt, jag somnade vid 1 någonting, 1.01.30. Vilket är väldigt bra för mig, för ja, jag vet inte, ni som kanske har mig på Snapchat och sådär, kanske har koll på att det har blivit väldigt, väldigt sena nätter och morgonar och kvällar och senaste månaden. Alltså jag har somnat vid 4, 5, 6, 7 på morgonen. Alltså det har varit verkligen till och från. Nu verkar jag ha typ vänt tillbaka dygnet lite. Senaste typ 3-4 dagarna har jag somnat runt 1 och 2 tiden, vilket är fett skönt. Jag vet inte riktigt hur jag har hamnat i den här dygnsrytmen och somnar liksom 7 på morgonen. Jätteknas, hamna inte där. Jag har jättesvårt att vända tillbaka mitt dygn också. Det är det som är det jobbiga i hela. Det var en natt jag var tvungen att vara uppe typ 3-4 och så var det bara så. Och sen natten efter det så var det ännu senare. Och det är såhär, jag bara hamnar i den där onda cirkeln. Och det är inte nice, det är verkligen inte nice. Så jag vill bort därifrån och jag verkar försvinna nu, sagt om säkert. Men jag vaknade så jävla sent en dag ändå. Och jag vet inte varför. Fan. Medan kaffet håller på och gör sin grej så tänker jag att jag rullar upp så länge. Jag pallar inte. Stå och vänta, jag kommer ju fan ta ett tag. Vad händer idag då annars? Vädret som vi ser. Eller inte ser kanske. Nu kanske vi ser vädret. Alltså det här är gråare än jag vet inte vad. Det är blött, grått, slask. Jäkligt onajs väder. Jag vet inte vad man kan göra idag. Jag tror jag gör som jag brukar göra alla andra dagar. Jag startar datorn. Oj, den var redan igång. Fan vad kul. Knappa lite på tangenten och sådär. Det är väl det. Nej, vet du vad vi ska göra? Nu ska vi göra en jävligt kul grej här. Vi glider in på konungssidan.
Vi ser 76 dollar på HC. Nu kör vi igång. Har vi någon låda för 76 dollares? Okej, vi öppnar två stycken min. Det blir 72 dollares. Nu kör vi. Ja! Profit, vi är profit typ bara köpte, vi köpte det för 72. Vi fick, ja, vi är 11,93 dollar profit. Yes. Ja, där 16 timmar in. 16 timmar och 3 minnetis in. Och grejen är så här, alltså Cornelis jobbar idag. Jag glömde bort det, men han jobbar idag och jag tror han är ledig imorgon och sen övermorgon. Men idag blir det fan tufft fan. Fast det är ändå bra att han jobbar idag och inte typ imorgon eller någonting. För alltså det hade varit jävligt tufft. Eller typ jobba på söndagen. Jag tror inte han har hunnit blivit jättehungrig än. Jag har inte blivit i alla fall. Bara lite grann så här. Men han jobbar i alla fall idag. Han jobbade från typ så här 07 till typ 14 tror jag. Ja, han slutade typ om en timme. Så det är starkt och det är tufft av han. En kopp kaffe, Vegas håller på att starta upp, där har vi det. Och nu är, alltså jag fattar inte varför det här kommer upp. Jag har köpt Sony Vegas. Tänkte jag köpt Sony Vegas två gånger jag köpte. Men ändå kommer det upp. Vi ska fortsätta redigera drinkvideon. Och försöka bli klar om den idag och ha den lägga upp imorgon. Och det är det jag kommer göra nu, typ sen några timmar framöver. Jag vet inte vad Cornelis gör. Vi switchar över till Cornelis och kollar vad han gör. Jag vet inte vad klockan är där och jag vet inte vad han gör. Men vi kollar vad han gör senare. Då har jag faktiskt precis slutat jobbet och jag får skjuts hem av en jävla ängel faktiskt. Yo! Egger, Theodor och Stråniger. Vi båda har jobbat. Och om du ska dra en liten review här. Eller hur skulle du säga att jag har varit på jobbet idag? Det var bra. Alla har pratat om det. Det har skött det bra. Druckit bara vatten. Brända. Så Theodor så blir min... Bra jobbat alltså. Theodor blir mitt intyg i alla fall. Att jag har kört på rätt spår i alla fall. Yes. Jag är beviset. Han är beviset i alla fall. Nej, men nu ska jag väl hem och dricka lite vatten. Och jag tror jag kommer sova en två timmar, kanske. För jag är helt... Jag är du måste vara helt förstörd, alltså, helt ärligt. Jag är trött. Och käka mat. Så jag är lite småsig nu. Men det är inte så farligt just nu, känner jag. Jag känner att det går ju omgångar liksom. Ibland är man jättehungrig, ibland är det lugnt. Men det beror också på om man har druckit kaffe eller gjort vatten. Jag tror det är det som är det viktigaste. Så... Men du får dricka kaffe? Ja, kaffe och te. Okej, nice. Det är det vi kör på. Men ja. Så jag ska nog hem och dricka lite te och vatten och ha lite salt i också. All right, dags. Att gå ut första gången idag. Kallt som fan. Men nu kommer det till det positiva. Jag har en app i min telefon. Ser ni? Den är igång där inne och har värmts upp nu i, vad kan det vara, en 30 minuter kanske. Nu kan vi se här. Varmt och skönt var det här inne. Jävligt nice. Nu ska jag i alla fall till Nocco och lämna tillbaka några studielampor som jag lånade till drinkvideon. Och sen lämna tillbaka några droppkorkar. Ska vi se här. De här rackarna råkar jag få med mig hem. Från Icebar. Ringer någon nu? Ja, nu ringer det. Fan. Tja! Tja, vad gör du? Tjena, jag ska till stan. Är det mörkt ute? Va? Är det mörkt ute? Ja. Ja, jag kör ju min fasta nu. Jag är inne på typ den 18:e timmen eller någonting. Är det nice eller? Ja, det är skitnice faktiskt. Det här är... Jag älskar det. Alltså, tänk en burger nu och bara... Bara bifäng. Jag tryckte ju som stor jävla pizza alltså. Nej men fuck you. Men skillnaden på dig och mig är att jag har den här. Oj, det var ett strömavbrott. Jaha. Är det redo? Det är redo. Fan, jag ska skaka dörren också. Nu vad fan, det här har jag aldrig fått göra. Ja, nu står vi här då. I den förbjudna hissen, där man absolut inte får åka i. Jag vet inte varför man inte får åka den här hissen riktigt, den kan stanna väldigt ofta. Nu verkar jag ha tur här. Jag är fast, Rebecka! Jag är fast! Åker jag nu eller? Yes! Rebecka? Vad fan? Rebecka! Stopp det.
Jag trodde jag var där uppe! Ja, vänta, så den fuckade ju alltså. Den fuckade ju inte. Den gjorde det? Alltså, jag trodde jag var på övervåningen, men jag var kvar här nere. Alltså, vad rädd jag blev. Oh shit. Jag tänkte, om du har gått ut nu och prankat mig, du vet, så här, ska låtsas som att det hänt någonting. Sen bara, jag är kvar här nere. Jag kom på att jag druckit så jävla lite idag. Alltså läskigt lite. Det här var liksom, det här glas vatten som jag inte ens drack upp och den här kaffen var det enda jag druckit på hela dagen tills jag kom till Nocco. Då drack jag en Nocco och jag träffade en polare där faktiskt som har gjort en 3-dagars fasta. Jag frågade han, får man dricka Nocco under sin fasta? Och han bara, ja det är klart, det är klart. Man behöver koffein liksom. Så jag menar, jag drack en Nocco. Jag vet inte fan om det är, om man får göra det. Men nu gjorde jag det. Det är inte så att man blir mätt på en Nocco direkt. Tvärtom skulle jag säga, man blir typ hungrig. Eller jag vet inte fan alltså. Skitsamma, jag behöver vatten. Bara vanlig H2O. Så jag tänker att, här, nu har vi en fet jävla dunk här som tanken är ju att dricka hela den här innan läggdags. Ja för fan, det måste jag göra. Jag sitter fortfarande och redigerar videon här. Den är klar alldeles strax, jag är mot slutet här nu. Klockan är 7:30 på kvällen. Vi är typ 23 timmar in någonting. Nej, 22 timmar och 30 minuter in ganska exakt. Och det är det som händer, jag kommer gå live på Twitch snart och streama lite CS. Det är väl typ det. Magen, eller hur mår jag generellt i kroppen? Alltså, jag kanske låter att jag mår jättepigg och grejer, men alltså fy fan, alltså senaste nu. Ja, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Egentligen hela dagen, alltså min mage bara kurrar och kurrar och den skriker. Ibland känner jag typ ingenting, men nu senaste 2 timmarna, alltså då har den fan skrikit alltså. Den låter så in i helvete, den vill bli matad. Men det får den inte bli, det är väl typ det. Jag känner mig ganska tom i själen. Jag minns hur det var i somras när jag körde det här. Första dygnet var det jobbigaste. Eller inte första 12 timmarna, för då har man ju liksom käkat in och så vidare. Men nu börjar det fan bli riktigt jobbigt. Jag tror att imorgon när jag vaknar så kommer det vara typ ganska lugnt. Men fan, alltså just nu så är det ganska jobbigt. Ska jag ljuga för det? Vi är 27 timmar, 13 minuter och 6 sekunder in! Helt sjukt, jag har inte snackat med Cornelis sen typ så här klockan 4 idag på dagen. Alltså jag har ingen aning om hur han mår. Alltså verkligen ingen aning alls. Så jag vet inte fan, alltså jag tror han ligger och slaggar nu. Så jag tänker att jag låter han vara, så ringer jag han imorgon och kollar hur han mår. Och egentligen så hade vi då varit klara imorgon klockan 21 på kvällen. Det är, ja, vi körde ju 48 timmar i somras, men nu är det då ett dygn till. Nej hörni, jag vet inte hur friskt det är att göra det här, men jag vet inte, vissa säger att det är bra och vissa säger att det är jättedåligt. Jag vet inte, jag är någonstans där emellan. Jag vill bara testa på det, okej? Videon ligger på rendering. Klockan är som ni såg 1:30 på natten. Jag mår fan bra nu. Ja, nu mår jag fan jävligt bra. Var fan kom det här ifrån? Men typ senaste timmen. Jag bara mår bra för ingenstans. Fan vad kul. Jag tänker väl att jag ska försöka sova rätt snart. Klockan är 1:30. Försöker ställa tillbaka synget och så vidare. Jag mår fina fisken. Det är inga problem med mig. För fan, vi säger tack och godnatt här idag. Det är inte ett skit idag egentligen. Alltså, nu när jag tänker efter. Fan vad jag inte gjort mycket alls idag. Så imorgon tänker jag att det blir gym. Imorgon ska vi träna. Sen om vi tränar, ja, vart vi tränar och hur vi tränar, det får vi se. Jag kommer ta det ganska lugnt, men någonting får fan hända. Så jag tänker inte bara sitta inne på mitt rum hela dagen imorgon. Alltså. Nej, tack och godnatt säger jag. Tjena, tjena. Jag vet inte vad klockan är, men jag känner på mig att den är jävligt mycket. Nu ser jag på datorn där att den är 04 någonting, och det är inte bra det här. Det är verkligen inte bra. Den här energin jag snackade om i förra videon, jag körde den fasta. Man får någon gång under den här tiden man är fast, så får man någon energi från ingenstans. Jag har inte liksom käkat någonting, alltså jag fattar inte var energin kommer ifrån, men den får jag nu i alla fall. Jag kan inte somna, det är helt omöjligt att somna, jag vet inte vad som händer. Jag kollar på några snubbar på YouTube som visar jättecoola och dyra hus. Tänkte att det är bra att somna till, men det går inte alltså. Jag är inne på 7:e huset här nu och varje video är för fan 33 minuter. Nej, det är fan inte bra alltså. Helvete. Jag lägger på här nu. Vi syns. Om några timmar, fan vad jag kommer att skita i. Idag och imorgon. Fan. Yes, god morgon. Då är det dag 2 här på fastan. Jag vaknade precis upp, gick ut här och ser att mina kära föräldrar har brunt bröd och gjort ordning ägg och massa grejer. Men såklart, jag får ju inte käka det. Så jag ska ta en kopp kaffe nu. Och jag mår som en hög med skit. Nej, men jag mår helt okej faktiskt.
Jag känner att jag är hungrig såklart, men inte överdrivet. Så jag känner att jag kommer klara mig. I alla fall idag, sen så får vi se hur jag mår imorgon, men det är en annan sak. Men nu är det kaffe i alla fall. Riktigt varmt kaffe. Ändå skönt, för kaffe är typ, eller det är kaffe och te som ni kan dricka varmt. Och man får en riktig energibus av det, tycker jag. På igår kväll när jag skulle gå och lägga mig så typ torterade jag mig själv genom att kolla på massa matvideos. Jag märkte att jag är riktigt sugen på ramen-nular och sushi och såhär thai-mat. Jag vet att vi käkade en typ thai-buffé nästan nu innan vi började, men det känns som att jag skulle gärna vilja klämma en skål ramen-nular eller sushi eller någonting för er. Så, jag har såna cravings för det just nu faktiskt. Men jag får njuta mig av mitt kaffe. Sen, jag har inte druckit något saltkaffe. Jag har inte druckit något saltvatten än, men det är bara för att det är så sjukt äckligt. Men jag känner att jag måste typ göra det, för om jag får säga det själv så är jag lite lägre nu än förra gången vi fastade. Jag vet inte vad det kan bero på, men kanske för att, kanske lite dumt att mitt i bulk session köra en fasta. Men jag känner att vi skulle ändå göra det någon gång, så bättre att bara köra klart det nu medans man kan. Och jag hade ett lite mellanrum här på 3 dagar, så kör. God morgon, tjena. Vi är vakna, vi mår bra, vi mår dunder. Nej, jag mår fan inte bra alls om jag ska vara helt ärlig. Det var en hemsk natt, i natt. Och jag har inte sovit alls mycket, jag tror jag sovit 3 timmar, kanske 2,5 timmar. Videon jag la upp igår, eller i morse men jag, vad fan snackar jag om? Drinkvideon, den behövde jag rendera om typ 4 gånger. Det vart någon så här svart cut mitt i videon typ 3 gånger. Och jag märkte det liksom 3:30 på natten och behövde gå upp och rendera om videon och massa skit. Så det vart lite sömn helt enkelt. Sen hade jag väldigt svårt att bara somna. Alltså det är jättesvårt att somna, jag hade värsta energin i natt. Ja just det, jag filmar ju fan det. Och sen i morse vaknade jag vid typ 10 någonting, gick upp, pissa, skulle gå och lägga mig igen, gick inte att somna alltså. Det gick inte att somna. Så jag har någon så här app, så här sovapp, och där kan man se hur länge man har sovit typ. Så jag sov med mobilen liksom så här bredvid mitt huvud, så ska man kunna se hur mycket djup sömn man har fått och hur mycket man har sovit om man snarkar och sådär. Och enligt den har jag sovit 3,5 timmar i natt, och det är ju fan inte bra. Det är verkligen inte bra. Okej, sådär. Så då är jag egentligen på väg ner till utegymmet som är i närheten av mig. Och då har jag med mig även den här lilla. Den här lilla killen. Så där nere ska jag egentligen möta Samuel. Men jag tror han ligger och sover just nu. Jag tror jag sa det förut, han har inte kunnat sova under hela kvällen. Han har tydligen varit vaken och fixat med en liten video. Och hållit på att redigera och massa grejer. Så ja, jag kan säga så här i alla fall, att när jag skulle kliva ur dörren nu när jag skulle gå ner till utgymmet, så kände jag som att jag fick en stor klump i magen verkligen. Det kändes som att jag fick ett hål i magen ungefär. Så jag känner mig helt jävla död egentligen. Hur som helst så är jag på väg i alla fall nu till ett utegym. Jag och Cornelia ska träna lite utomhus tänkte vi då. Jag har aldrig riktigt kört på det utegymmet, eller jo, jag tror jag har gjort det. Kanske typ, jag har kört det en gång innan och det var typ så här 4 år sedan tror jag. Så det var, nej jag vet inte fan om de har gjort om det någonting. Men det ligger på Ingerö här där vi bor och vi ska dit kika hur det är. Det kommer vara svinkallt, oh my god, kom på nu att jag glömde vantar. Vilket, nej men fy fan. Vädret är ju som det är, jag menar riktigt, behöver jag säga mer. Det är december månad, det är kallt som fan och det är regnigt och det är slaskigt och det är blött och man har inte käkat på 2 dygn snart. Och just det, klockan slog över till 40 timmar tror jag ganska precis nu. Eller? Ja, det måste ni fan ha gjort, ja. Nu är det mycket babbel här, vet du vad? Vi syns när vi är framme vid utegymmet där. Jo, men. Tjena, tjena. Hur läget? Det är bra. Nu är det bättre. Jag uppdaterade lite förut, men det var som att ha ett hål i magen. Men nu är det lugnt faktiskt. Alltså, jag börjar känna mig som en tom själ, alltså. Ja, det är exakt typ som förra gången. Alltså, jag mår nästan lite lägre än förra gången. Lägre? Skulle jag säga. Alltså, sämre? Eller, alltså, jag mår lite sämre än förra gången. Ändå inte. Det är typ, det går i omgångar. Alltså dipparna är värre. Men det som är skönt nu, det är att jag inte druckit något saltvatten alls. Och det är så jävligt äckligt. Alltså jag fattar det. Du sov som en stock i natt, jag kunde inte sova. Mhm. Så var det. Jag sov 9 timmar. Men det var sjukaste känslan innan man gick och la sig. Det var så här euforisk jävla bara. Här uppe har vi då ett utegym. Jag ser fan att det är folk där alltså. Så jag vet inte.
Ska vi dra dit och bara gymma med dem? Jag ser någonting nice ligga i bagageluckan här. Men vadå, kan man dricka något eller? Alltså, jag ska förklara. När jag var förbi Nocco träffade jag en polare som heter Linus. Han har gjort en fasta i 3 dagar. Och han sa, han drack 13, lyssna nu, 13 Noccos på 3 dagar. Det är mycket. Ja. Och han bara, ja, du får dricka det och grejer så här. Så jag sökte runt lite efter det, för jag har varit lite skeptisk. Folk, alltså det är typ olika, men jag vill säga typ att 70-80% säger att du får dricka kalorisnåla energidrycker. Och jag vet inte riktigt vad som räknas med, men det är 14 kalorier i en Nocco. Och det är inte så att du riktigt blir mätt på en Nocco, och det innehåller inte näringsvärde som du kan, du vet, leva på daily. Du blir inte mätt på en Nocco, om man säger så. Nej, det är sant. Egentligen är det bara kolsyrat. Ja, liksom det är kolsyrat koffein med typ så här. Vitamin D, B6 och B12. Alltså typ. Alltså så här. Jag vet inte riktigt om det är så här. Jag ser inte det som fusk. Jag vet inte fan. Och nu kanske folk tycker här, nu har ni fuskat, ni klarar inte. Men då kan jag säga så här, testa jag en 3 dagars fasta och drick dina Nocco, och så kommer du ändå inte må kingen. Eller jag vet inte, man kanske må asking nu. Men jag tror fan inte man kommer göra det. Men jag tog med den här rackarbajsen också. Den här. Oj. Den här var inte liten, jag drack en sån här rackar igår. Snyggt, jag dricker så här SodaStream flaskor. Okej, så vi kommer att dra lite en Promenix. Den här, han ska med. Är du? Charlie Barry, Lingon Shumari. Och så kollar vi in gymmet lite senare. För jag måste vakna, för jag har fan inte varit vaken länge. Eller jo. All right, nu är vi fan vandrade, alltså vi vandrade länge alltså. Ja, vi var fan borta i typ så här. En halvtimme nästan. Nej, det är mer. Det är mycket mer. Det var typ skönt att bara andas bara. Nu tänker jag, nu är vi här. Vad vill man köra liksom? Jag tänker att du borde nog köra lite squats. Nej. Nej men vi kör alltid så blött, det är så dåligt väl. Ja, men jag tänker typ axlar. Alltså det är det. Axlar. Och fy fan, alltså kolla, var du med mig när vi var här för typ? När jag var här för typ 3-4 år sedan. Nej, jag tror inte det. Okej. Men vad fan? Vad är det nu? Han vill bara käka upp mig. Jag är så god där, jag vet inte. När man börjar köra sättet, magen bara skriker. Han vill ju käka min stjärt, alltså. Jag vet inte vad det är. Någonting är det. Okej, nu har vi tränat i typ, vad kör vi, halvtimme kanske? Ja, okay. Vi gick, alltså kolla, vi gick mer än en halvtimme också. Alltså ja, vi har varit här totalt, över en timme, lätt. Ja. Men fan, då måste vi gått i typ så här, nästan 40 minuter nästan. Ja, något sånt där. Ändå skönt, alltså fett skönt att komma ut. Andas lite, rör lite på sig när det är liksom ljus. Vad är klockan förresten? Typ så här 2. Såg så här typ 1 klockan tror jag. Är, oj jävlar. Ja men då har vi varit här lite över en timme då. Så klockan är 14.23. Yes. Och du skulle hem. Jag ska gå hem nu. Sen ska jag väl hem och dricka kaffe typ. Tror jag. Jag ska typ in i bilen och dricka vatten. För jag har en del druckit idag i Noccon. Nej, och lite vatten. Jag säger fan tack och hej. Vi ses typ imorgon. Det gör vi. Hörs i Discord ikväll. Det gör vi, live. Ikväll är det fan lir, in på twitch.tv och kolla liksom. Kom på nu att det här är ingen live, så det kommer komma ut några dagar senare. Så fan, du missade livestreamen, fan vad tråkigt. För jag går iväg grejer för 100 000 kronor. Alltså när jag dricker vatten så blir jag mätt i typ 2 minuter. Sen börjar magen skrika igen. Alltså nu är det verkligen, det är till och från hela tiden. Ibland är jag bra. Dåligt. Jag vet inte fan, jag tror fan jag gick för lång promenad med Cornelius där. Jag brukar bli hungrig när jag går promenader. Och det vart det ju nu också. Och jag var ju redan hungrig innan. Se vem hur smart det var. I alla fall, ja. Klockan är 15.05, det är lördag. Jag tänker att
Jag kliver live på Twitch. Twitch.tv och kliver live och streamar. Och jag tror fan det var det sista. Det var, ja, det var nog det sista jag sa där borta på parkeringen också. Så nu har jag sagt det två gånger. Men jag säger det en tredje gång. Nu kliver live på Twitch och streamar. All right, så vi är just nu live på Twitch här. Chatten är igång. Jag hoppas de är igång. Skicka du. Yo, yo. Där har vi det. Yes, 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 yes. Varje gång jag trycker på play, alltså start streaming på den jävla knappen, då får jag någon energi. Så nu är jag glad och nu är jag pigg igen. Jag kan säga så här, innan så var jag för jävla trött och mådde skit. Men nu mår vi bra. Nu är vi här. Tjena, tjena. Vi är live på Twitch. Om ni inte kollar på streamen, ni missar någonting. Tjena, tjena. Okej, okay, så jag har legat här ute i mitt utrum nu i några minuter. Och typ försöker slagga, men det går liksom inte. Jag är helt jävla död egentligen. Senaste gången jag drack, det var Nockon borta vid utegymmet. Så nu... Nockon var skitgod. Den var asnice. Den var jättegod. Det var första gången på länge som jag liksom fick dricka någonting med smak verkligen. Förutom kaffe liksom. Men jag känner just nu att jag är så jävla... körde i hela kroppen och nu vill den här snubben här att jag ska köra han till Coop och så ska han handla snacks till sig själv. Ja. Alltså, det är så, jag förstår inte, men nu är jag så bra storebror så jag kommer göra det. Min lillebror tror att han är rolig bara för att han frågar vilka chips han ska ta. Vad är du sugen på, Nils? Vad sa du? Vad jag är sugen på? Jag är sugen på allting just nu. Men speciellt så är jag sugen på pizza. Uff, fatta. Det går lite i perioder vad man är sugen på. Men när man står här, vid den här hyllan, det blir väldigt svårt. Vad blev det för dunderkombo? Bilar, den här. Den där är Cornelis. Sjuk. Den här är sjukt god. Jag kommer gå in och sukta Cornelis med den här hela kvällen. Det som händer. Ja, schysst. Sen har vi lite saft här. Vem dricker saft bara sådär? Alla dricker saft. Alla dricker saft då. Nice, då har alltså mina päron gjort... mat här, men jag ska ta mitt salt här, ha mitt vatten här. Skål. Quick update, vad är det som händer? Jag streamade upp 3 timmar, jag mår bra och så vidare, det är lugnt så. Nu ska vi iväg på någon jävla, alltså spökjakt, eller vad händer? Linus spökiga grabben här. Vi har ju faktiskt köpt en så här spiritbox, en PSB 11. Som är så här någon slags spiritbox. De är ganska kända de här. Man ska kunna få fram röster i de här. Och då den sweepar liksom genom olika radiokanaler. Jag kan ge en liten demonstration. Då går den igenom så här radiokanaler sjukt snabbt. Och så i det vita bruset så ska man kunna höra lite voices och sådär. Så vi får se vad som händer. Så just nu befinner vi oss på, vad heter stället till då? Säby skärgårdens största gravfält. Så det här är, alltså, kolla här. 500 år före Kristus och grejer. Alltså det här, de flesta är från yngre järnålder. 500 till 1100. Efter Kristus. Ja, efter Kristus, okej. Okay. Så här är det massa gamla gravar i den här äckliga skogen. Och det är... det är massa kullar liksom. Och grejen är, förr i tiden så när de dog och sådär, då begravde de alla deras grejer de har haft liksom hela livet. Och deras typ djur och grejer också. Man la det liksom som i en och samma, på ett samma ställe. Så gjorde man en grav och liksom begravde alltihopa, alla deras ägodelar. Och man kan se jättetydligt när man går in här i skogen att det är massa kullar och gravar liksom överallt. Och de är hur gamla som helst. Och där får man liksom inte stå och pilla på eller gräva upp eller något sånt där skit. Men vi drog hit med den här spiritboxen och tänkte bara kolla liksom om det händer något. Så det är sånt, är skitkul, vi har ingenting att göra. Jag är inne på, vilken timme är inne på fastan? Klockan är 21.30, det är lördag. Lite snabb update här när det gäller fastan. 48 timmar och 30 minuter är vi på. Och jag mår faktiskt jävligt bra, vilket är kul. Det här ska vi göra nu. Och Linus, berätta jättegärna lite mer om den här grejen. Mm. Jag kan säga så här att vi beställde ju den här för över 2 månader sedan. Och vi fick den bara för någon typ en vecka sedan, tror jag. Ja, någon vecka sedan. Och jag vet inte, den här är ju typ ganska vanlig för så här spökjägare att använda. Just för att den alltså skannar mellan radiovågor jättesnabbt, så här radiofrekvenser, hur snabbt som helst. Så det är bara ett vitt brus som står så här k-k-k. Och emellan de här vita brusen så ska man då kunna höra alltså röster och sånt där som inte ska kunna liksom... vissa, då kan det vara så att det är en radiostation som plockas upp. Men den här liksom, det går inte. För vi snackar om millisekunder. Så får du en röst igenom den här, så kan det liksom vara någonting alltså, man vet, jag vet inte. Jag är ganska skeptisk till såna här prylar. Men det är kul att testa, allt som går att prova är ju roligt. Och se om det funkar liksom. Välkommen till andra sidan.
nu kör vi. Alla de här blåa punkterna är olika gravar. Och det med S, då är det grav med reststen, tror jag det står. Så vi, bara vi går till någon sån här punkt. Det märker jag, kan säga. Det är stora kullar. Okej. Okay. Du ser direkt. Ja, men då kör vi. Jag ser från vägen. Alltså det är väldigt speciella träd här. Alltså träden är helt spikraka. Och bara går, ja, de bara går rakt uppåt. Det känns exakt som att man är i, du vet, Slenderman-spelet, om ni har spelat det. Så det är, ja, det är ganska nasty där, men det är intressant. Alltså jag tänker lite på så här Teletubbies när jag ser de här kullarna. Nu hör ni att den så här sweepar emellan radiovågor, så ska man kunna höra något emellan. Om man typ ställer frågor. Jag vet, alltså jag... Helt ärligt, vi alla är ju typ nybörjare på det här, så att jag vet inte, vi kanske bara ska ställa lite frågor då. Om du skulle kunna komma lite närmare och prata med oss. Jag höjer. Var det du som gjorde något ljud? Om du säger någonting så skulle vi kunna höra dig. Kan du försöka säga vad du heter? Vad är ditt namn? Vad tycker du om att de har börjat bygga så himla mycket på stället där du är begraven liksom? Det har blivit en hel stad här. Vi är här, kolla! Ja, men Alex, kan du berätta vilka som ligger här? Om du kommer till den här saken och pratar med mig så kommer jag att kunna höra dig. Kan du komma till den röda punkten och prata med oss? Det här är allting alltså. Wow. Hur gammal är du? Kommunicera gärna med oss. Vi har varit här nu typ en stund. Vi har inte märkt av så jättemycket, om jag ska vara helt ärlig. Det kom en liten röst där i början. Ja, men jag vet inte om det är... Det kanske inte var något jätteintelligent. Alltså det är ingenting som jag skulle säga är direkt bevis på att det var något. För nej, det kan bara ha varit något brus och vi vet inte. Men vi tänker att vi är inte upp där. Vi fortsätter vidare. Då hade någon till plats, vad jag hörde. Och jag blir helt blind. Jag ser inte vart jag går. Nej, inte jag heller. Och det här gör vi en lördagkväll som denna. Jajamän. Andra kanske krökar, andra kanske gibbar. Folk kanske är hemma och myser liksom. Men vi jagar spöken i skogen. Tjena, tjena. Ja. Och nu är vi back on the track. Och vi är hemma. Och vi lever och vi mår bra. Vi drog till ett annat ställe sen. Och vi lämnade kameran i bilen. För vi bara okej. Ingen film nu. Inga lampor med oss. Vi drar hit. Ta med oss lådan, ingenting, vi bara står där och kör vårt race. Liksom respektfulla, ställer frågor och så vidare. Och där hände det grejer. Alltså det var lite läskigt, jag vet inte fan. Alltså jag vet inte som jag tror på den här grejen ändå. Men ja, jag vet inte fan, det var lite små creepy. Nu ska jag gå in här och dricka vatten, tänk. Fy fan vad jag inte kan dricka eller käka stark eller varma grejer, men det var jävligt varmt. Jag gjorde lite te, lite time to relax te. Det var exakt samma te som jag körde faktiskt förra gången jag körde det här, 48 timmars. Och jag kan säga så här, klockan är 23:15 och jag mår bra. Alltså jag mår fett bra, det är inga konstigheter. Jag tänker inte så mycket på hungern. Den har typ försvunnit helt om jag ska veta det. Alltså jag känner ingen hunger alls. Vi är inne på 50 timmar och 16 minjati. Nu börjar vi då närma oss ett slut. Nej, vad fan säger jag? Det är 22 timmar kvar. Ja, det är mindre än ett dygn kvar. Helt sjukt. Alltså det känns som att jag... Alltså både som att jag har gått snabbt och långsamt där. Men det, jag vet fan. Jag har bara någon känsla av att jag... Det känns som att jag har gjort det här i typ en månad nu. Men nej, absolut. Det känns. Man tänker på det typ hela tiden. Fast nu när vi var ute och åkte bil och så här, var iväg typ i en och halv timme. Då, alltså, då glömde jag bort det. Jag tänkte inte på det alls. Och jag tänkte inte... Jag var inte ens hungrig då. Jag tänkte inte alls bara till jag liksom gjorde det. Så det var typ fett skönt. Så jag tror det är viktigt att göra grejer liksom. Kanske, alltså så här, kolla på en film, kanske spela lite CS. Vad fan, gör någonting. Det är det. Det tror jag är viktigt. Men det är svårt nu i dessa tider. Så då står jag här med min andra vattenflaska för kvällen. Och jag mår bra faktiskt. Jag har fått en liten energikick från ingenstans. Jag märkte det nu. Jag satt i Discord med några polare och snackade. Och de märkte att jag fick energi från ingenstans. Och jag började gagga om allt möjligt. Men ja, nu ska jag i alla fall gå och lägga mig. Kolla på lite Mark Wains och Avanza-podden tror jag. Sen blir det väl upp och hoppa imorgon och njuta av livet. Jag skulle nog säga att jag kommer må bättre imorgon. Men vi får se vad som händer. Men godnatt! Jag mår som en jävla så vi kan säga 5 timmar och jag mår skit. Men det är skönt att det är sista dagen i alla fall. God morgon allihopa! Det är sista dagen. Jag mår
fan bra. Jag mår fan jävligt bra. Jag vet inte vad det är. Jag har inte känt någon hunger nu på... Alltså det är så jävla länge. Alltså jag kan inte min... Alltså när var det senast igår kväll vid typ 9 på kvällen kanske kände någonting. 8, 9 typ. 64 timmar in. Vi är snart i mål. Det är 8 timmar kvar. I natt sover lite längre också. Jag somnade typ 3 igår någonting. Vaknade vid 12. Klockan är 1 nu. Jag har fan legat vaken en timme. Eller såhär till och från. Somnat vaknat nu en timme. Det är söndag helt enkelt idag. Det är söndag. The last day. Taggad på det här. Och jag ser faktiskt att min frukost står där borta. Så jag tänker att vi tar lite frullar. Fan vad gott med frulla alltså. Okej, så idag tänker jag att vi ska dra iväg sen om en liten stund och handla lite käk som vi ska klämma i oss sen ikväll. Så länge tänker jag väl att vad fan finns det att göra? Jag käkar frukost, jag ska vara en pynta julgranen kanske. För jag tyckte inte den här vattnet jag drack till frukost räckte riktigt. Så jag tänker att vi gör lite mer käk här nu. Så jag hittade något nice här. Ja, kör på den här rackaren faktiskt. Så ska vi gå. Fan vad nice med lite is. Äntligen kan jag tugga på någonting liksom. Yes! Fan vad gott det var. Fan vad snabbt det gick att göra. Helt sjukt. Alltså vad tog det? Det var ju under minuten. Det var ju under 30 sekunder tror jag till och med. Jag tror jag ska avnjuta min måltid här. Bara ta det lugnt. Softa lite. Så vi ser när vi drar iväg sen. För jag har inte dragit iväg och handlat än. Vi gör det om en liten stund. Så, men det här kommer att göra mig lite pigg och glad. Det tror jag garanterat. Det är ändå is liksom. Skål på det. If I could stay all right, then why the fuck would I borrow? It's a little D, I'm a motherfucking model. I'm a headshot like a poppin'. Alltså, helt ärligt nu. Den här dagen är nog den lättaste av de alla, tror jag. Jag skämtar inte. Jag mår fan inte dåligt någonstans. Jag mådde bajs i morse. Jag mådde riktigt Jag mådde bajs. Dunder i morse. Jag vet inte vad du gör något för fel, men... Men jag tror jag sov jävligt dåligt. Jag tror det är det. Det här är ett jävla projekt att hitta de här bra. Det är gamble när det gäller avokado, alltså, om de är bra eller ej. Men man vill ju bara klämma några donuts liksom. Alltså jag tycker vi gör det. Jag tycker vi kör typ en sån här. De här är säkert nyfaker också. De här såg nice, vad är det för något? En chili mayo eller chili bea. Den här är trevlig alltså. Den ja, här. Men släng ner en sån. Den här rackar. Kör sån här. Typ 500 gram var. Ja. Frågan är om vi kommer orka det. Den här pizzan. Vad är det för något? Den här är Coops egna. Den här är sjuk. Tjena. Vi ses sen. Det är lite gym hörde jag. Ja, det är det. Okej, så vi har handlat nu. Lite godsaker, lite käk som vi kommer äta efter vi är klara med fastan. Och det känns rätt bra. Vi köpte köttfärs, ris, avokado och lite chilibea. Det är det jag kommer käka min första måltid. Men nu är klockan 14.31. Det är inte jättemånga timmar kvar. Nu börjar det bli jävligt nice att kolla på den här timern. Det kan jag säga direkt. Så ser vi att det är 65 timmar och 32 minuter in. Det här är helt sjukt. Alltså det här är helt sjukt. Det ser så jävla sjukt ut. Så nu börjar det bli nice på riktigt. Vi drar hem. Softa lite och sen blir det faktiskt lite gym senare. Ja, det låter helt sjukt men det blir fan gym såhär. Så jag är pigg, jag är glad, jag mår bra. Jag känner inte av jättemycket, ja, men lite så. Jag känner ju att det är tomt i magen och han vill gärna ha någonting att gnaga i. Men det får han inte först klockan 21 ikväll. Ja, så var det med det. Pling plong. Vi passerar snart 70 timmar. Det är 2,5 timmar kvar tills det är käk. Hur mår vi då? Alltså jag mår fan bra. Alltså helt ärligt. Det är så här, den här dagen har nog varit den lättaste dagen av de alla tre. Tycker jag i alla fall, jag vet inte hur Cornelius känner. Alltså vi har inte...
snackat så jättemycket med varandra. Bara lite så här fram och tillbaka på typ Snapchat. Och ibland har han ringt mig och bara, hur mår du? Och jag bara, jag mår bra. När jag inte kunde sova natt så sov han jättebra. Och när jag sov jättebra i natt sov han dåligt. Det är lite till och från, alltså jättekonstigt. Men snart är det dags att käka, som jag sa precis. Vilket ska bli sjukt nice. Men jag tänker innan det så ska vi fan dra ett träningspass. Vi ska dra till gymmet och träna lite. Jag tycker vi gör det. Och bara kollar hur det känns. Alltså jag tror... man kommer ha noll styrka. Alltså så här, jag känner mig ändå ganska så här pigg och glad. Alltså inte alls konstigt. Men det ska bli intressant att se hur kroppen reagerar när man lyfter lite skrot liksom. Så vi ska till gymmet om typ 30 minuter. Så får vi se vad som händer. Vi har inte fått någon kommentar av Theo. Vi brukar alltid få kommentar av Theo när vi gör såna här sjuka challenge. 100 000 steg, calorie challenge, det är fasta, vad tänker du? Jag har ju snackat lite med min korre efter jobbet. Ni har gjort det jävligt bra, helt ärligt. Det har ni faktiskt. Eller korre vet jag inte, förutom på jobbet då, när vi jobbade. När han gick på rast och mådde skit. Det gjorde han. Nej, men han gjorde det bra, han gjorde det bra. Hade du pallat 3 dagar utan käk? Alltså ibland typ har jag gått en dag utan käk, det vet du om. Inte 24 timmar till dagar. Nästan, alltså det är såhär, skiter i frukost, skiter i lunch, kanske käkar en sen middag, det är det. Och sen vad tycker du om du ska dra och gymma nu liksom? Det är inte långt kvar, vad är det? 2 timmar kvar? Det är exakt 2 timmar nu. Nej, jag känner mig som ett skelett. Alltså bara helt tom i skär. Hur är det i magen? Måste vara som ett stort svart hål typ. Ja, det är ett stort svart hål i kaggen. Så här, jag blir inte ens sugen på mat längre när folk så här skickar bilder på hamburgare i Instagram DM och du vet, hahaha, tänk den här i kaggen nu. Men du vet, så här, jag blir inte ens sugen på det längre. Ja, det är lite läskigt. Det är, alltså, jag kan säga så här, första 2 dagarna var hemska. Speciellt typ andra dagen, det var jättehemskt. Men, alltså, idag... det har varit hur enkelt som helst. Och det skrämmer mig lite om hur... du blir van vid det. Ja, men alltså tänk så här, alltså folk som kanske får typ så här ätstörningar och grejer. Alltså det kan vara, alltså när du väl har hamnat i det, det kan vara svårt att komma ur det. Jag vet inte. Alltså det är bara vad jag tror. Men hur länge klarar kroppen typ av utan mat? Ja, det... jag har hört någonting om 17 dagar. Jag har typ 17-19 jag har hört. Ja, jag vet inte. Det... vad är det, vätska då? Det är väl typ... ja, alltså jag tror min kropp har kommit in i den där... överlevnadsmodet exakt typ så här. Den tror att jag är på en öde ö i fan Bahamas typ och ligger där på en strand och typ svälter. Ja, exakt, svälter. Och den tänker väl att nu liksom nu går vi in i survival mode. Men det har jag inte gjort. Jag kommer ju käka om 2 timmar. Det är det roliga. Samuel tror att han är jätterolig när han säger att han är i omklädningsrummet, så är han knappt åkt hemifrån. Ja, just det. Jag filmade inte det, men vi prankade lite Cornelius. Jag sa att jag var här i omklädningsrummet. Han gick in ut och letade efter oss. Jag var ju på väg då liksom. Jag satt och pumpade musik i min varma bil, men jag skulle gå in i det här kalla gymmet, så det var jättekul. Men jag är taggad på att träna nu. Sajt. Friend of my fault, I'm a exit bro. Yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm Bobby Bambi. Baby's yellow taxi. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. I run up the racks like an athlete. Big facts, you're the dick, 6 flags. Ballin' like Dinky, told her I love it. I ain't really mean that, yeah. Nowadays these people like funny. Remember way back, she was love. These bitches nigga can't come. I got 4 hoes that went to. I remember. I sound dog food, no kibbles, just to get me some thrill. Remember I was really on the block like Tetris, just to get me some chill. Surfing, rocking the parking lot, mile we'd lie to the like the gay bar blah. I be on her mind like nonstop, yeah, had a cut the little thought, no tomahawk. Remember smoking blunts with my friends, the second's a couple of day, yeah, lost a lot to defend. This that shit got me upset, but at 8, then I found a leaf dog, yeah, I'm funky with 7. 4-4, I'm a zombie, this a girl, but she want me. These poor boys think I'm cocky, my bitch feel like Mary Poppins. Yo, bitch feel like a ice, smoking on killer, I eat a coffee. Cornelius, sin favoritlåt är igång, det är bara att köra. Pumpa nu för fan. Alltså min ilska går till träningen just nu. Lisa, fixa musiken. Är det mitt tur att köra nu på droppet eller? Ja, vänta. Du måste in med droppet. Skynda, okay. skynda nu. 1, 2. Wow, I see the moon. Fan, jag kan inte träna. Det går inte. Nej. Jag låter, fuck alltså. Yeah, vilket jävla pass vi hade. Eller vad säger vi? Fan, vilken energy jag har. Alltså, vilket pump jag fick.
helt otroligt. Fram med klockan, jag vill se timern. Alltså du vet, jag gick in för en liten stund sedan, det såg så sjukt ut. Det är, vi är 70 timmar och 51 minuter in. 9 minuter och en timme kvar. Alltså det är sjukt alltså. Vi fick lite lycka till meddelande och grabbar på gymmet här, så tack som fan, skit som fan. Folk har koll på att vi gör det här och folk hejar på oss, verkar som. Mycket DMs har varit och snaps och grejer, bara lycka till, kriga på, ni har det. Så tack som fan till alla som har skrivit. Det är, nej alltså det hjälper till lite, vänd att säga. Man det roliga är att man skulle, alltså jag är i det läget nu att jag skulle kunna köra en dag till alltså. Jag säger det, det här har varit den lättaste dagen av alla tre. Jag hade lätt kunnat köra en dag till. Men har man satt 72 timmar som mål, då åker vi dit. Ja. Åker inte en minut längre. Eller ska vi bara köra en vecka nu? Ja, är du där? Åh, tja! Nej, jag bara luktade lite och sådär. Det var inget speciellt, jag tog ingen tuggan. Så. Dock så har morsan snott en munk innan faktiskt. Ja, men så länge det är två kvar. Så länge det är två kvar, känner jag, exakt. Alltså, man, ser du det? Det är så sjukt alltså. 71 timmar, 28 minuter och 18 sekunder. Nu flyger vi. All right, så vi ska göra ordning lite käk. Vad vi ska äta, det är vår första måltid idag. Vi kör inte fonden den här gången. Så vi har 1 kilo nötfärs, vi har ris, vi har avokados och vi har typ chili B om man vill ha det. Jag kommer ta det i alla fall. Jag vet inte hur du känner där bakom. Klart som fan jag kommer ta det. Ja, det är så. Ja. Grejen är att det är ju det är 29 minuter kvar nu tills fastan är över. Det är söndag kväll här. Klockan är 20:31 och det är helt start. Alltså så här, jag vet inte vad det var, men jag trodde typ någonstans att någon av oss skulle ge upp. Men nej, vi har fan gjort det här bra, det måste jag säga. Jag var typ nära på djup igår, kände jag. Nej. Igår var det jobbigt. Ja, det var eller det. Så, ja, men det var bara för att jag satt och kollade på massa matvideos. Ja, men jag fattar inte. Alltså, det där gjorde vi felet förra gången. Alltså i somras. Ja. Så satt vi och kollade på Guga Food som gjorde World's Best Hamburger liksom. Och så här, vi satt där och bara, åh fy fan. Jag bara, nej men jag kommer aldrig med. Om jag gör en till fasta, då får vi fan inte kolla på matvideos. Tror inte den här jäveln här, Cornelis så här, sitter och kollar på massa matvideos. Alltså, när vi gör en till fasta. En dag längre. Så där. Om du ska säga själv, vad har varit det jobbigaste än så länge? När man har råkat glida in på YouTube och någon käkar någonting. Någon kan sitta och käka liksom en fladdermus så jag bara, fan vad gott. Nej, men du fattar vad jag menar. Ja. Eller ja. Alltså, min mage kurrar nu så in i helvete. Oh shit, den har inte gjort det på hela dagen. Men nu gör den det. Det är typ det. Alltså. Det för mig, det har varit när familjen har suttit och käkat och så sitter man i sitt rum och bara, jag kan inte gå ut för det är massa mat i vardagsrummet. Bra. Jag tycker typ det är lite så här, det är en skön achievement att liksom ha så här i livet kanske. Bara, ja. Men jag har gjort en fasta i 3 dagar, jag vet hur det känns liksom. Jag vet inte, det kanske är en jättetöntig grej, men jag personligen tycker det är, alltså så här, jag älskar att testa nya grejer i livet. Jag, det är tråkigt när varje dag är likt den andra liksom. Så det är kul att testa nytt och veta liksom hur det känns och så vidare och så vidare. Så nu har man gjort det här, samma med calorie challenge. Jag tycker det är kul. Fett många som har frågat varför ni gör det här. Alltså, vi har ju sagt det egentligen. Men vi gjorde 48 timmars i somras. Vi sa, når vi 10 000 likes så gör vi en 72. Vi nådde 10 000 likes, så då gör vi en 72. Vi håller vårt ord. Det är intressant att testa hur det är liksom. Man har sett många gör det på YouTube och så. Jag vill gärna testa själv. Jag skär upp lite avocado så länge. If I could stay your heart, then why the fuck would I borrow? It's a little D.R., I'm a motherfucking model. I'm wearing shirt like a B&B here tomorrow. Yes, då är det exakt 13 minuter kvar innan vi kan börja käka. Så vi tänker att vi tar och väger oss nu, en snabbis innan. Så allting på bordet här, tomma fickor. Du hade ju, just det, du hade tisha. Jag hade tisha. Ja. Så, men här. Och nu är det sanningens ögonblick här. Ja, det här vad är... Vad tror vi? Okej. Okay. Alltså, vad vägde du innan? Jag minns inte. Vad var det? 80 var det va? 80,8 kilo vägde jag. Så 80,8 och nu så ska vi väga mig här igen. Jag tror du har gått, var det typ 2 kilo då tror jag? Jag tror det... Ja, 3 kg. Alltså då är det ändå så här, då gissar jag väldigt mycket, men jag tror 3 kilo. Om det är mer än 3 kilo då blir jag lite nojig liksom. Ja. Men nu kör vi. Fattar ni så här typ? 2. Så här, nej, ingenting. 0. Du är 0. Du har inte gått rätt skit. Eller hur? Mannen. 3,5 kilo. 3,5 kilo.
Knas. Det är över ett kilo om dagen. Du, det är det här är knas. Alltså grejen är, jag kommer aldrig göra det igen. Jag hade de här brallorna, är jag rätt säker på. Ta av dig hunden. Ja. Hunden hade jag inte på mig. Det är lite blöt därför jag har varit i köket. Inget i fickorna. Ingenting i fickorna. Inget i strumpor på mig. Jag såg ju strumpor. Jag tror det är ganska exakt typ det jag hade på mig innan. Jag vet inte om det var andra brallor, men skit i. Vad vägde jag? 87 typ komma någonting. Ja. Väger jag 83? Nej, för fan, nej, det kan jag inte gått ner. Nej. Men typ 84. Ja, om jag har hamnat till. Om du väger under 84, alltså 83,7. Ja, nej. Ja. Om det står 83, någonting, då är jag rädd. Alltså på riktigt rädd nu. Ja, fan, kan hända på 3 dygn liksom. Kör. Jag filmar den här bara nu. Ja. Okej. Okay. 84,7. Åh jävlar, vad har jag gått ner då? Det är typ 3 kilo. Ja. Jag väger någonting på 87. Ja, exakt. Men då? Nej, jag minns inte om det var 86. Jag kommer inte ihåg vad det heller. Men det är ungefär samma som mig. Nej, du har gått ner mer tror jag. Jag har gått ner mer än dig. Vad fan har du gjort? What the fuck? Det där är ju skitknas. Så det är i snitt liksom 1 kilo om dagen vi har gått ner. Det är läskigt alltså. Det är riktigt läskigt. Alltså vad hade hänt om man hade fortsatt typ så här 5 dagar till? Det är obehagligt. Ja, hade du fortsatt med 1 kilo om dagen då? Eller vad? Det hade lika gärna kunnat vara det. Ja, shit alltså. Gör inte det här folket, gör inte det här. Det här, jag kan säga så här, jag och Cornelius har snackat här behind the camera. Det här är sista gången vi gör det. Jag är done med att inte käka. Det är inte för oss alltså. Det är ingenting för oss. Jag gillar att äta mat, för fan. Jag kan säga, eat big, get big, 5% liksom. Nej. Rest in peace, RP alltså, no joke alltså. Vackert. Otroligt vackert. Men vet du vad, Kores? Det är en plot twist på den videon. Jag prankar hela tiden. Vi ska köra ett dygn till. Haha! Härligt. Det är exakt samtidigt. Jag tror det är exakt likadant. Ja, det bör den vara. Det bör den. Ja, den är exakt. Okej, damer och herrar. Nu stannar vi i timern, för nu är vi klara. 3, 2, 1. Bam. Vad sjukt att nollställa den här. Ja, det är sjukt. Alltså nej. Jag ville sätta larm när jag skulle sova i... igår till idag. Men jag vågar inte gå in på klockan och ställa larm. För jag bara, tänk om man fuckar med larmet på något sätt då. Har du en sked för? Ja, bra. Ja, så jag struntade faktiskt i att... sätta larm överhuvudtaget. Nej, men jag har en annan app som heter typ såhär sova grej liksom. Så man kan sätta larm på den då. Vi kör lite avokado först alltså. Oh my god, alltså, jag känner mig som en, jag vet inte vad. Är det här så alltså? Men vad fan äckligt alltså. Jag vet inte om du känner det, men tycker inte du att alltså generellt, det smakar mycket mer än normalt? Det smakar mer än vanligt. Jag vet inte om man typ så här, det är någonting med smaklökarna. Det är så jävla gott också. Den avokadon var perfekt som vi köpte också. Vi hade tur i gamblingen där. Mm-hmm. Minns du förra gången? Magen blev knas. Alltså ja. Typ direkt efter. Åh, oh, för fan vad gott med bya. Oh my god. Jag ska blanda om kinder. Oh my, ja gör det. Nej, det här är bland det är typ det godaste jag ätit i år. Nej, alltså, jag skämtar inte. Nej, vet du hur gott det där var? Vet du hur gott det här var? Blanda allt det och ta en tugga. Mannen, jag vet inte om det är bara jag tycker, men det var hur gott som helst. Det var gott. Det var helt, alltså det är överdrivet gott. Allt smakar ja. Så mycket mer. Så man vill inte ens prata. Nej, förlåt om jag bara sitter här tyst med alltså. Tydligen så är det
vissa som har det här som en diet. Alltså innan man ska tävla i bodybuilding. Så de käkar i typ, jag vet inte om det var 12 timmar eller 15 timmar och sånt där. De käkar liksom typ ish vad de vill, 12, 13, 14, 15 timmar. Och sen kör de en 3 dagars fasta direkt efter det. Sen efter 3 dagars fastan, då får de käka igen i 15 timmar. Och sen kör de 3 dagar fasta igen. Och så håller de på sådär. Det är så alltså, sjukt. I typ i flera sjukt. Veckor och månader typ. Alltså jag hade aldrig i hela mitt liv gjort det. Aldrig. Vissa har verkligen så här mindset att bara, nu ska jag göra det där. Men alltså 3 dagar, alltså det räcker för mig. Tror du magen kommer snea? Magen kommer snea, det är bara alltså vilken minut som helst. Alltså, jag är 100%. Nu satt fick du magen? Ja. Jag fick ju magen nu också precis. Jag satt mig såhär bara. Oh shit. Kom exakt samtidigt som det. Men det är såhär, det satte sig. Maten satte sig. Det är inte såhär att jag bara springer och skita. Ja, nej, jag kände att det kom ner. Alltså, ja exakt, det satte sig. Och nu har jag väldigt konstig känsla i kagen. Även om den är bra. Hohoho. Hur känns det? Ja. Nu är jag trött. Ja, jag blev jättetrött också. Och, det är så här... och jag tänker typ att man ska försöka säga hej då här nu innan det blir knas i kaggen och det blir toabesök och grejer. Ja, exakt. Men innan det så ska vi skåla på nu. Jag kommer ta en sån här rund jävel. Jag tar en snabb. Åh, det är bra fyllningen. Jag såg ju det. Här. Oj, vad sjukt. Det är fyllningen här. Vad god här på. Vad är det för något? Donut, vanilj, kanel. 3-pack. Ah. Den här kommer ju bli som laxeringsmedel dock. Jag skyller i. Damer och herrar, tack så fan för att ni kollat hela vägen hit. Har ni gjort det, då är ni fan kungar alltså. För det är, den här videon är nog riktigt lång. Vad tror vi? Jag tror den är lätt. Ja, det är nog en timme tror jag. Det är en timmes video. Så har du kollat hela vägen hit, du är en jävla konung, kung och queen och allt möjligt vad man säger. Glöm inte att tumma upp den här videon, prenumerera på kanalen om du redan har gjort det. Yes. På Instagram heter vi SampeV2 Cornelis Jonsson. Jajamän. Kommer så finnas länkat i beskrivningen. Vi säger det här nu. Det här var sista gången vi gjorde något sånt här. Ja, det kan du ge fan på. Ja, det är sista gången ni ser en fasta från mig och Cornelis på YouTube. Det kommer aldrig ske igen. Tack för att ni kollat. Ha det bäst. Vi hörs och ses. Tjena.